Hej och välkomna. Jag heter Mark Marisink och jag är chef för SLU Artdatabanken. Jag står här med Mats Rosenberg utanför Örebro i ett fantastiskt landskap. Vi njuter av fågelsång, tittar på naturen, njuter av det hyfsat fina vädret. SLU Artdatabankens naturvårdspris lämnas över för 25 gånger nu för enastående insatser för bevarande av biologisk mångfald. Och det är självklart att Mats är en alldeles utmärkt pristagare. SLU Artdatabankens naturvårdspris 2021 tilldelas Mats Rosenberg. Mats Rosenberg har genom sitt livsverk drivit fram utveckling av praktiska åtgärder för landskapsrestaurering. Mats har i sitt arbete lyckats med den svåra konsten att hjälpa naturen ta tillbaka av människans sargade och förstörda landskap. Han står bakom tekniker för bland annat återskapande av naturmiljöer, transplantation av ytskikt och täckning av deponier. Det tätortsnära naturreservatet Oset och Ryningenviken har han omvandlat från Örebros baksida till framsida. Hans arbete har inspirerat många till att se att allt är möjligt bara man vågar. Stort tack Mats och grattis. Tack Mark och Artdatabanken. Det här är ju otroligt roligt för mig och för oss i Örebro. Vi har ju jobbat med en vision under många år och idag kanske vi ändå kan säga att vi är framme vid slutmålet, och det har varit en otroligt spännande resa. Sen är det ju faktiskt så att vi praktiska naturvårdare, vi lutar oss ganska mycket mot Artdatabanken och all den kunskap som ni ger oss. Och sen försöker vi omvandla den i det praktiska landskapet som vi har runt omkring oss. Så det här glädjer mig, och jag tror det också glädjer många andra praktiska naturvårdare runt om i landet, att ni har satsat på den här typen av pris. Tack ska ni ha. Grattis Mats, du har precis mottagit SLU Artdatabankens naturvårdspris. Vilken ära. Vad glad jag blir. Ja. Fantastiskt tycker jag att Artdatabanken har uppmärksammat de här frågorna som jag jobbar med. Ja, och jättespännande. Kan du berätta mer om bakgrunden till Oset och Rynningevikens naturreservat? Hur kan det här fantastiska naturområdet som vi står i en gång ha varit en soptipp? Ja, egentligen är det en jättelång historia med sänkning av Hjälmaren för 150 år sedan och uppodling av stora delar av Närkeslätten. Men just i kanten på Örebro så hade man lite problem med odlingen. Det var fortfarande för vattendränkt område vissa vårar. Så här börjar vi slänga att vi ville bli av med Örebro. Soptippar, schacktippar, industriområden, allt som inte skulle märkas hamnade här. Och till slut så var området väldigt, väldigt sargat. Men det fanns vissa små partier som ändå var fina. Och den här utvecklingen har jag till och med sett under min livstid. Så den här känslan av att kunna få ställa lite till rätta igen, den har varit väldigt stark hos mig och hos oss här i Örebro. Blev resultatet som ni hoppades när ni påbörjade arbetet för mer än 25 år sedan? Ja, kanske ännu bättre, håller jag på att säga. Det var ju så att när vi började det här, då var kunskapen begränsad. Det fanns inte någon stor fin lärobok i hur man skulle göra, utan vi har fått provat oss fram helt enkelt. Och steg för steg, kvadratmeter för kvadratmeter har vi jobbat oss igenom landskapet. Och vissa saker har ju inte gått helt rätt från början. Och då har vi varit tvungna att backa och göra om. Men så här nu när vi har passerat målsnöret så känns det ju väldigt, väldigt roligt. Vilka kunskaper kan Naturvårdssverige ta med sig från arbetet med Oset och Rynningeviken? Ja, det här landskapet är så stort och innehåller så många olika delar så att man kan ta det som ett exempelområde för väldigt mycket. Anläggning av våtmarker, stora öppna våtmarker, småvatten för groddjur, ängsanläggning och transplantation av material från ett område till ett annat. Så att man kan säga att det är nästan som en idébank. Landskapet funkar som en idébank idag. Så att är man intresserad så kan det vara så att man tittar på någon detalj. Eller också tycker man att man vill
se helheten och då är man välkommen hit. Vad skulle du vilja se mer av i det nationella arbetet med att bevara biologisk mångfald? Oj, det var mycket det. Det finns ju så otroligt mycket bra saker att göra inom skogsbruk, inom jordbruk. Jag tror vi har mycket av kunskaperna som behövs. Och sen tycker jag det fantastiska med mångfaldsarbetet är att så, man kan jobba med det på så många olika nivåer. Det kan vara myndigheter, politiskt, organisationer, företag, föreningar, församlingar, privatpersoner. Så att jag tror att det vore jättevärdefullt med en stor nationell strategi som ser till att vi alla får vara med. Och man kan ju liksom blanda de här stora besluten som gäller de areella näringarna med en lång rad mindre åtgärder men som ändå kan vara väldigt, väldigt viktiga. Vad har varit din drivkraft i arbetet med Oset och Rynningeviken? Ja, kanske att jag upplevde ju liksom när det gick åt fel håll under hela min barndom och ungdom så såg jag med egna ögon hur det gick åt fel håll. Och som barn var jag väldigt mycket hos en konservator här i Örebro. Jag kommer ihåg hur det kom in människor med förgiftade rovfåglar under kvicksilverperioden på 60-talet. Och det där satte väldigt starka avtryck i mig. Jag träffade den gamle kände ornitologen här i Örebro, Erik Rosenberg, ganska mycket. Och jag förstod på honom också att han tyckte att det här med landskapet var väldigt, väldigt viktigt. Så när jag så småningom senare i livet fick möjligheter att börja påverka det här så fanns det en stark drivkraft och glädje i att försöka ställa till rätta. Vad är du mest stolt över i skapandet av det här landskapet? Ja, stolt tror jag inte att jag är, men jag är glad. Jag är glad över att jag lyckats att kombinera ekologi och attraktionskraft för människor. Området betyder mycket för Örebro som kommun och stad. Och folkhälsa och ekologi är någonting som jag tycker man ska kombinera, för det hör ihop. Vad betyder det här området för dig, Oset och Rynningeviken? Ja, kanske del av min själ, höll jag på att säga. Förr i tiden sa man ju att sjuksköterskor de gick in i sitt kall, eller lärarinnor som bodde ovanpå skolan. Så här. Jag har ju levt liksom med och i det här området ända sedan barndomen. Först som fältbiolog och fågelskådare och senare liksom i mitt arbete under lång tid. Så att det är nog en stor och viktig bit utav mig själv. Varför tror du att ett pris som SLU Artade Bankens naturvårdspris är viktigt? Ja, jag tror ju att det är jätteviktigt att frågor om biologisk mångfald får en viktig roll i liksom hela det stora miljöarbetet. Klimatet är jätteviktigt. Problemen med föroreningar är en oerhört central fråga. Men vi måste jobba med landskapet, med mångfalden, med grunden för vår existens samtidigt. Så att, jag tycker de här frågorna är på samma nivå som de andra stora globala utmaningarna. Och då är det viktigt att vi hjälps åt och Artdatabanken som förser oss med bakgrundsfakta gör ett jätteviktigt arbete också. Vad har du för råd till andra som vill arbeta och engagera sig i frågor om biologisk mångfald? Ja, ett råd är att våga liksom börja med väldigt små åtgärder. För en liten växtplats, ett bestånd med mosippa, så kan det vara jätteviktigt med de här åtgärderna som är några kvadratmeter runt plantan. Och sen kan man växla upp liksom till större och större projekt. Eller också så slår man sig i lag med andra och liksom försöker liksom klara ut större och svårare frågor. Men vi kan alla göra en jätteviktig insats. Så starta med någonting.
gör en liten grodamm eller någonting, en fjärilsrabatt hemma i trädgården. Eller om du jobbar inom en kommun så kanske du kan säkra upp en levande fin grönstruktur i stadsplaneringen. Våga omvandla kanske någon av parkerna så att den blir lite mer mångfaldsinriktad. Människor uppskattar det, man behöver inte vara rädd för det. Det finns liksom ingen konflikt egentligen. Uppskattar de som besöker det här området biologisk mångfald så som det är menat? Jag tänker biologisk mångfald är ju också död ved, gamla träd som ligger huller och buller kanske. Uppskattas det? Ja, från början var folk lite fundersamma. Men just i det här området och kanske säkert i många andra områden är det viktigt att man också har väldigt prydliga delar. Vi ser stigen vi går på, det är välskött, vi plockar skräp, vi har det rent och fint. Vi har slotter, vi till och med klipper lite efter kanten. Men några få meter bakom oss så är det ett djungellandskap. Spännande med gamla träd, med hackspettar som trummar och gamla alar som har fallit för åldern. Och då upplever folk mer att det är lite spännande det här. De här kontrasterna, den här variationen. Men gärna lite pyssligt för folk och välstädat och snyggt. Och sen det vilda också. Då blir det spännande. Vad är ditt nästa projekt? Du är ju numera pensionerad kommunekolog. Men jag vet ju att du sitter ju inte still för det. Nej, nu har jag chans att hjälpa till på lite andra ställen. Andra kommuner och även lite här i Örebro. Och jag jobbar ihop med några skogsbolag också. Och, ja, det är roligt att jobba vidare. Och sen har man ju lite egna projekt där hemma i runt stugan också förstås, med ängar och fjärilsväxter och sådana saker som man kan glädjas åt i vardagen. Så hinner du kanske njuta av det? Absolut. Du har åstadkommit? Nu njuter jag. Ja, nu kan jag liksom unna mig lyxen och gå här en fin majkväll och lyssna på näktergalar eller kanske se svarttärnor och dvärgmåsar som här om kvällen och spelande brushannar och sånt där. Då värmer det hjärtat. Är det någonting du hade gjort annorlunda om du hade haft den kunskap du har idag när du påbörjade det här arbetet? Är det någonting du hade gjort på ett annat sätt? Ja, absolut. Dels så känner jag att vi kunde ha gjort det mycket snabbare om jag hade haft den kunskap som jag har idag. Men då hade det också behövts en stor penningpåse på en gång och det hade vi ju inte. Så på ett sätt kanske det var bra att det fick ta lite tid. Men om man ska ta en enskild sak så har jag lärt mig att när det gäller ängsanläggning så måste man vara väldigt försiktig med näring. De ställen där det har varit för näringsrikt, där känner jag att där har vi misslyckats. Där har frodvuxna gräs och örter tagit över och konkurrerat ut den här floran som egentligen är beroende av att det är lite kargt och besvärligt. Så det är en viktig lärdom att ta med sig framöver. Vad är din viktigaste lärdom av det här arbetet och kanske en kunskap du vill förmedla till andra? Oj, viktigaste lärdomen är att allt är möjligt. och att våga sätta mål. Det kan ju vara privat i livet att man ska försöka ta körkort eller få en examen. Men också att våga sätta mål, för så var det för oss. Det var ju många som kunde ha punkterat det här från början och sagt att det här är omöjligt. Du vet ju inte ens hur du ska göra och du har inte pengar heller. Men det fanns en tydlig målbild, en vision som blinkade som en fyr i fjärran och mot den fyren har vi styrt under alla de här åren. Det har ni gjort väldigt bra. Tack, tack. Återigen Mats.